Hei hei tid, så det atter her vi en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi det, som vant, Anja Hansen som tek seg av å ta opp og redigere. Og så det Ronny Petersson som tek seg av til ljøtekniska, Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og jeg fer atter en affære å spyrja Paul hva det ligger hånden av Gjersta i det. Ja. Og ikke har tar jeg også om det så. For å også om tøtningen av mammene og i skriften, ja. Det i Gamle testamentet og i Nye testamentet. At en mamma kan tøtningen kunne ha i, eller kunne heva for sine bød. Og Paulus sier det i 17. Timotheus brev, bare for å lese etter først. Han sier at jag känner han tar sig om näka underfullt. Han säger att han fotar av tråden efter att sucha till Matteus. Ta jag minnes han sa tar för att sidan kan vara fyllt och glädje. Och så säger han kvar toj mynter om trunna som vitar och som först bor i Loes ammetöjne och i unike maurtöjne tryck som inte värst öjt visroj att de bor ut här vi. Tog minnet til at du kvartjer atter til nøyga og godt som vitar vi avlegging handa møyna. Du god gav og kan ikke anta møtløses, men anta kraftar kærløyga. Og siprøyes, skammast du ikke vi vittnesborden om herre okkara, eller vi med fenga hansara, men nu ilt vi evangelien og i kraftgods. Og det en underfullt som ligger røyesen her, vi her, først ammene og så mammene, og så i håndarna. Akkurat. At det her var det som vi kommer i jar og gjørskvalgte. Og så har det vært ærer også i morgen, som ikke endte bøyende seg har haft vi til å gjøre. Men jeg var ikke om det tenker noe ikke til her, det var ikke. Nei, mammen er til gode. Ja. Og her har du faktisk boa mammen her. Ja. Mamma til mammen som så er blevet omma. Og ommen er helt noe helt særligt. Det har jo først vært mammer, og jeg vet ikke man kan si at omma er en, hvis man bruker fremmedår, en mamma extended, en vikka mamma. Som tar genga opp på i, at alt skal gengas godt. Det øyelt jeg kunne offre seg og gjøres. Ja, jeg alltid bare øyne om som Aloive, altså som er minnest, og øyne om mamma, altså. Ikke det, mamma og pappa døg og Arne var født 23, ja, og jeg er født 83. Så jeg minnes bare øyne om og øyne mamma, altså, som er, altså. Ja. Jeg minnes vel boar om det som er. Ja. Den fyrre som får ta mamma til pappa min, jeg var 20 år gammel til hun får, og så var, og hin om min levde en langt og en yngre. Hun døg i 51, den fyrre i 45, så. Og det var særlig mamma til mamma min, altså om man i havna, som vi var knyttet i at. Det var så stort i middelhusene, og det er jo ofte så at at mammer og døter er jo knyttet. Ja. Det er ganske lettere til mamma og døteren enn til mamma og sverdøteren. Jeg vet ikke, altså, det er, altså, ikke til noe problem, men det er bare hit har vi jo vært helt fra. Hun har jo båret dødsene og alt annet opp, og vært en ekvile tatta, så tatta sambandet er sterskere, sjående, ja. Så det også til at omstøvende til mammon, og amma var ønska, i fotlafire, og ble ønska. Som ung, til det, han var noen 40 år, og han var nekka det samme, det var noenlunde løy, det samme. Og han døg fra Tudjebøtnen. Det er jo innenfor være, ja, en jenta, nesten yngste jentan, hun døg av sjuke, og så kom han bort til træet som etter en jordmånda. Hun jordet da. Så mamma var født i 1914, så jeg minnes så vel. Jeg synes at omsorgene henne 4 Mamma sønne
som levde inntil noe andre og første trusjen hon. Og så eisne for i Øtlund sysken hon, og i bønene om kvaltene her, så nevnte hun at navnene, altså. Så det var ordentlig inn og hjertet til. Så ikke pappa var ikke sysken, så han var en smadre. Ja. Så det ble jo veldig spesielt da. Og en dag hver det var, og til dem som til kronen, noen kan det minnes, ta i om bevi, og jeg var ta. Ja, jeg var bare 5 år, det skjer jo at jeg kunne ikke avstå for skolen, men minnes her bønene her, tog det skilt og jeg, man bare kjenner, og hvordan leie tar fram for herren, og værvarsel og tryggløyka, men for meg var det alltid en stor hat at fære av vi kom og forklare for det, når jeg leser det. Og en stor hat til hun kommer vi til åkkerne, som en kan. Hun kjørte bruk av sånne og ekvann som karte brei ut. Her så en luttland varevakt som han karte brei ut fra Bekarøyen og forklare for det. Arren Bekarøyer kom her ute i løgn. Vi tror han var ikke et lite saltingere. Så det var egentlig spesielt. Ja, man sier jo at fått som fæger, men ikke som mor. Nei, det kan man säga, men och i månader var han kompetensjonen av mamma och pappa. En fullkommen kompetensjon. Ja, en fullkommen eind. Ja, en fullkommen eind alltså. Ja. Fullkommen eind alltså, tror jag att mamma var han som var 40 år och pratade och helt allt vid lycka och var skjut till det som skulle göras och körde med och tog sig av ötlån hemma med en pappa var han som silte. Men samtidigt som han silte så hej han vid kvar trobblökar. Halsliga trobblökar och inte minst de var när det för då. Alltså var han inte så ångt och så hände det att han kunde inte färra att han var sjukor. Det var en ett lör om. Inte det att han var sjukor av någon avhaltande, men han är lagt via blåa sjukor av var, ja. Och så slapp han körs det, ja. Och man har väl kär minner om sig här, hessar omstöver, ja. Tog jag att ta ett öven och i 14, 17 parten i 14, så var det inte några pengar. Och pappa var sjukor och så arbetslöser. Så det förde in i hjärta en omsorgan för föräldrarna. Så det pappa inte får vann pengar så är mamma inte som hon kunde köpa för det. Och så framvis så helt inte skriva som det gör att ta. Så det skriva av en ägg arbetsgivaren någon eller röjar någon och så blev det avrocknat att jag fick avrockning och på turen eller hur var arbete och så framvis. Och detta förde till att jag som tant som var äldre jag särskilt apert av mina föräldrar som då. Och att det ringaste i minnes var affären till Dövra. Dövren var gärna inte för en 18 skolatåg. Men morgon mötte ett man och så affären till Dövra och här såg föräldrarna och här såg då till systen som tar var för att allt mer och Eifen och Lissan kom och i 48 och Lissan 48, allt mer 64. Och så hette tonka, alltså att man fick en locka båre, minns vi ångat till svänkan, men hur skulle det heta ända? Och hette vi bötnon, alltså det är något helt fantastiskt. Bötnon är en gåa mamma och en gåa pappa. Och till och som det luknar eller hörar, att akkurat det som kunde vara bättre, ja. Ja, så får man finna på vad man ska göra. Och det första som är minnes med göra att jag var 13 år. Och det var affär in här av fiskasitchen som pappa arbetade ta. Jag skulle kanske inte hit först. Ta jag var 11 år. Så var det omstövna till pappa att han slapp sig stän och allt skipna var färden och han arbetade. Och så färdig in i öjrar som vi kallar det, som typ i höjkart här i Hantel och Torshus och
och torska i fisk ut i ösnen. Bara vi tog för eja att kona hans var sista på att vi pappa. Och här fick vi mjölk. Att jag skulle kanske uppleva att han kom till mig och spurte mig om pappa i något arbete. Så pappa levde, ja. Och det var hette vi bönene som mamma lärde och jag ber allt framför Herren. Och jag ber inte harst för Jesus, men jag ber innan han att hans lever skulle komma ut och så kanske söka med och så kanske komma till mig spyrja mig om pappa och så kunde jag förklara någon och sen drevs ner. Och min sant jag kom in här och ganska slåss den här lilla löten. Nu kommer han ut ur handeln och det här som kontoret var på handlarna runt där. Och han stod i bonta med och spyrja mig om pappa. Och jag ser så vi han akkurat som det var och han snappade det och han har inte arbete. Och han bröt mig av och han säger, Paul, färd upp i pappa att han kommer in att han har dövra. Ta var man begynte att ha dövra. Ja, mitt det, ja. Ja. Och det glömde mig omkring till allt. Så köttet rann ut efter backan och det var inte vävor. Nu var vävor lagt till alla ställen. Och så ligger allt nian för det här som visker och allt möjligt. Jag rann ut och säger pappa så glädje på. Och ett var gammalt det har så varit i 94. Och han får omkring till allt till hus ur tog i arbetet. Allvar, ja. Det var kjølsamt. Ja, det var kjølsamt. Det var kjølsamt. Han ble verande her. Ja. Og så til vi inn til Ronavik til Timbrandlen kom Ronavik og fortsatte her lykke inn til han i Kjørska i morgen. Det er største nek om jeg sa trunna, altså. Som ikke bare øyte som et løs og i her. Nettopp, ja. Som han har se og jammene, som jeg klarer å komme i kjøkken, som han ønsker vi tog vattnen och så attor nu okkara kanske lilla format av tog som han för jukna. Ja, det väl att det är men det är så akkurat det här föräldrar som lär barnen bia och uppleva bönarsvärdelsen. Det är större än man kan värderas. Ja, nästa. Det är kanske det bästa för äldre kunna lära bötterna. Jag har ju alltid i mun och liv älskat tikt. Alltså. Jag har trångt tid av det tikt av det. Och ordet att säga älskat tikt. Ja. Inte hata tikt. Så först var jag hata personen som tiktade det. Ja. Men älskat tikt och du älskat han som älskar det. Ja, som tiktade det. Ja. Och det stämde rätt i här att om föräldrarna att det skulle fostra barnen upp och tyckt och användning karran så. Så tyckten för mig har ångat det vara till att jag blir illa behandlad och likam det. Men föräldrarna aldrig upplevt det. Men tyckten har varit de år som du har sagt och i allvaran som det oj har sagt. Vi är barn som inte vill akta. Jag har kraftiga reaktioner och jag vill byen ofta och bara runt ut för inte att säga näka. Så bara runt ut och så för innatt och enkla för innatt och spårst om vad det är. Kom späckligt innatt. Ja. Och det kommer näkt att gå var nu och på jordnaren, ja. Att Jesus kunde ända säga vi såna samt och att det var en vår som är en son. Hej två skinner och han säger att han äldre affär till arbete i Garmoin och Garmoin eller vad det var. Och han säger ja och för inte. Och så säger han vi hin för till och han säger nej. Men att han är enklare och för gjort det och så spyr han för gör det vilja färgen så. Ja, rätt. Jesus själv, ja. Så du kände att du hade lyktelsen någon? Ja, alla dessa fyra dömande som var tidsen fram ur skrifterna, de kände jag. Så de blev tidsen fram i samband med det uppgaven som föräldrarna och de hade som var sett i vrak. Bäge som föräldrar och ösne som tryggvande, som andaliga föräldrar. Alltså.
Ja. Ja. Ja, ja. Jeg har nok sindre øvelse oppvokster enn du. Men hatt det her så allega fellaks til at man vil begynne om å gjøre som badene. Ja. Jeg minnes ikke, jeg hadde ofte sier, jeg hadde høyt som du, sier nei, og tross sier nei, og så lente så gammel, så får man da. Ja. Men jeg minnes han var så ute og spalte vi jammaltrere. Ja. Jeg minnes at det ene som ble tatt vi tjokken, det var flere som ble tatt vi tjokken der, og med på innom. Og så skulle onkel Øren just i til kjeppmannen, og han sier blenk nei, og så spalte han hvor ja. Og så spurte hon med mamman, og jeg tar ikke å si nei, altså. Og jeg nok helt ikke å si nei, jeg får det. Så jeg får ordentlig fire til mammana, men hin dronker spalte hvor Så jeg først også, men jeg hadde bare den her ofte han så løsning, at det altså, og det vilja vid eisene. Vi ikke at bøtt nokkere skulle være lealig og hampelig og oppføres ordentligt. Mittelfolka. Om vi så takker hemma, det så test det men jeg minns ikke til nækka vi bare jokkene vi har haft nækka selja tropleger som så løst det nei, jeg kan ikke også nækka. Nei, men vi hadde ta jo vi bo i Skåpen, og vi visste nok så gått tog at nå var tog ferien her, nå skulle vi atter til havnare. Mitt og i kreppetøyene. Ja. Ta på vi for eneste morgen er det for skolen. Og det var den samme bønnen, og hun kunne virke. Jeg kunne godt huske meg selv hva huske bønnene til åkken. De bo så tro skiltet, men kanskje jeg bare huske åkken at jeg helt er vært sinter å be det samme hver morgen. Og det var på at vi skulle få åkken byggfri, det var kommet havner, og at vi hadde selv 1000 til åkken, og at mamma og pappa skulle få arbeide. Og det var til at jeg bo. Og jeg har nok nevnt akkurat av tog fyrir her reisende, vi omkring kjentinga, og vi fikk bønnersvær. Og det er alltid jeg lærte det virkelig nekka som altså at bøn verlig, at vi får bønnersvær, vi bier og vi får bønnersvær. Og sjåvan kan du si at vi får det ikke alltid som vi ikke da, men det finner vi så i her som før, vi finner det akkurat det som vi yngste, ja. Og gjerne tog hver og ja, altså, landet til bottene i boskabarlig, altså. Folk flytter av landet som jeg vet ikke hva, altså, vi har hørt om noe, eller vi er fremme i Sjønvarten, kanskje igjen, ja. Mitt og i tog, her opplevde vi bønnersvær og lasle, men da jeg så hukse om til at romatreisene, så var det ikke bare til at vi skulle ha det godt. Det var eisen komponeret vi til at tjene som så kom i. Var vi færen av landet, så vi faktisk atleie. Vi følte noen leis. Vi var pura leis. Vi prøvde som så nesten ikke at vente atter til havner, og her var ganske omstør som gjør det, vi hadde bedre hovedfære av landet. Men vi har vært her, blivet Læsland og tog, men så var det ikke verleik, og så var det ikke alt her, bei vi lindene, og vi nekk von øren eisene, blir tilnækka. Så på tammat kjente jeg Læsland eisene og isnere. Og jeg lærte meg sjølver at bia, og på tammat sjølvante at være viljetogene, men jeg bia alltid bia øyla konkret. Og så vil jeg kan ikke helt alltid si vi herren at være viljetøyen, at det bare liksom underforsteg, ja. Men hvis jeg halte til at nå det for lengt i munnen på en, så kan det minne meg sjåvan, og at sjåvan det være det som han vil. Det alltid underforsteg. Jo, men det tar vi et leser så brått som etter som vi løser. Og jeg leser ikke at det 3 versen, da han sier, og i 17. målsbrev i 8, jeg tar ikke god til munnen, som en så forsfedrar munner tjene og i gauare samvisk. Toyotan og i halvt minnes det til, og i bøn om munnen og natt og det. Altså her det med år som skriver til at baden skal se Kristus som vi kunne si det. Og han skriver fotra tråden etter suttjan. Til han minnes tar han så.
för att han kan vara fyllt av glädje. Och vad är hentan glädjen? Jo, det han glädjen att är det mynter om trunna som utar och som först bor i Lois, Ametøyne, og er unik med Ametøyne. Så sier han om trunna. Trygg som ikke bært øyt. Er det vøysrøy at de bor ut her vi. Altså at hentan tryggven som bor ut med her, ikke var bare øyte. Og at eta var ganske synder trekker og ikke løyen. Ja, så var tryggven ikke til verska. Det vi trygg vi fæta. Og tar vi fæta vi trygg, så det tog at god taler til dere. Og i kjøkken foreldrene, ja. Og så minnes jeg at her, som vi leser Efesbrand 6, og det første versen her, her vi får bo om at vi har lojen og foreldrene, Ja. og Efesbrand 6, og det har vi så øyne haft så et avvirke innom mot lov, ikke det største avvirke, da han sier, feir tøyne og maur tøyne, hetta jo første bøye vi lyfte. Fyre at her kan gengast vel, og du kan sliva lunch i landen. Altså, hva det som taler? Herren taler til mig. Ja. Og be med akta mine foreldre. Så det hette det første bøye vi lyfte som vi leser om, ha? Fyre at mer skal gengast vel, og jeg kan leva lunch i land. Og det var en øyde styrke i hesten her. Hvor det som taler? Det mamma? Det pape? Eller det veløyere rockere som stender i Hebreabrand 11 vers 6, ja? Av minnes veløyere tikkere. Og akte veløyere tikkere vers 16, og gjør som det sier tikkere. Dette Herren som taler. Og det personlige og i tog at så vet han nu, jeg tar så ofte til sangverset og salmaverset, Herren som taler, og jeg og i tog, altså. Og grunnen det til at vi vekner han, sier vi salt vi godt, ja? Ja, ja. Tog til vittnesbord og gods, og mennesker skulle sikre, Ja. Så dette er så utrolig videre og i skriften hon. Og ta etter løyve ved livet trygg, så jo videre og i trønne, og at det fra gode, at det skal være løyen, mine foreldrene. Og så kunne, som skriver stender her, gengas vel, og livet langt i landet. Ja. Og i kapitlet framan undan, her nu börjar hans kapitlen satte vi oss nær som du les, og kapitlet framan undan, han börjar være tog etterfylgjere gods som elskar bøten, og liv i kærleik. Eins og Kristus elskar okkon gav seg sjálvan fyrir okkon, som gav vi offer god til tokkan en enka. Hatt det så på en måte avvoksfrende, ja, og jeg tykker at her tingene tei høyra og er han eksamen, altså, det og løslige knytta, at vi til etterfylgjere gods som elskar bøtene. Altså at livet som elskar bøtene. Ja, og i forhold til okkar himmelska feir. Nettopp, ja. Og tyverre det ikke ødel bøten, altså, i heimnån det som oppleva elskande foreldre. Nei. Det kan nekke hava ikke foreldre. Ja. Det kunne være, altså, det her som sjuka herjar og krutsk herjar, det kunne ha mist foreldrene. Men eisne bøten som har haft ringar omstøver heima, hver og i rostrekka og anna dominerar, og hver og i nekkans bøten og fortelje at han nå at de nesten blir foreldrene til at de ikke avbrytene, og ganske ofte skildene eisne for at det og til ikke hattar han hoksar om her. Han hoksar om til ideella, som til som ødel mennesker innskja kærleika, ødel foreldre innskja at elska sine bøten og være til fyrir det som det kunne. Det lukkar så bare ikke alltid ta gjort annan teker iverhånda, men ta ut det ideelle ta i bøten være elska i fram, og her i heimen, det ja,
alltså det kan bara inte värderas då. Och ändå nämnde ju Janne att bön är ganska något viktigt som föräldrar kunde lära barnen, men att ge barnen, det är det absolut obetingat viktigaste, det är att älska det. Och så är nu i fjärde kapitlet att tanken som man får till detta första vers i fjärde kapitlet. Samband vid det att det är satt kapitel och femte kapitel. Här så börjar den, Ja. Her stender i amen til kontor i fengen og i herren, og det var kattlen og verdige som det var kattlet. Vi hadde noen emjogleik og spek for det. Vi lengt med oss og titt og kærløyka, ombera hver annan, og lærte til knøyna vi å være verande i øynløyka antan, som bande friarens. Ja. Altså, det er helt utrolig som år i alle tøyna fer, fra tøy som godt til nekka betre og betre, og alt er betre, ja. Akkurat, ja. Det är också positivt till backa så kapitlarna. Ja, men det är ofta så där. Satta och femta och fjärde och alla för den första vers. Ja, första vers, ja. Ja. Ja, men det är vi vet ju att det är att och säger också att Gud är kärlek. Det han är det som han är. Ja. Och är så ofta hooks om att det här vi skapar versionerna. Och så han utfra så en kärleika skapare och skapar heimen, skapar allt som i heimen och skapar människa utfra så en hjärtans kärleika och utfra så en hjärtans kärleika så ger han sig själva ger sån som det är han fyr okon utfra kärleika tog han inte att detta kärleksförhåll ska uppåtratta mellan han och okon. Och så märkligt som det låter nu till andra 3 kapitel. Där han säger det förstår inte att tog bort knömun. Är Paulus fänche Kristi Jesus för tyckara för tyckon till tolkningar och så säger han om till annars har hört om hushållet. Vi tar en ny Gud som är given till tyckara. Att det är helt otroligt vad vi är och i en hushållet. Samman vi herran og vi er omkjørt av tøy som han hever av omsorgen for oss. Ja. Vi imenskene av medleg gavon uttrykken som han sier her røysene. Ja. Som halt okne på plass, etla som. Det är öliga gott det är här vi häva tärfra alltså. Bibeln är full av Guds kärlek, allan vägen i jöknen. Och här som allt det att däbra och myska och herra kommer in. Här, det är inte från godet till att börja. Nej, det är människan, det är fallna människa. Vit människor som faktiskt är orsöken till. Det var akkurat första föräldrar som låter önskamen komma in i heimen. Men färgen i himlen han uppgav inte så ett älskar jag skabarverk människa. Nej, tvärtom. Nej. Det han säger här och för att det är så långt bra två ja. Och vers 4 och så vidare och god är helt ner till världer. Är att evangeliet och kom tryck vi upp i händer. Så talar vi inte för att taknas människan. Men goder som røyner gjørstakere. Og så sier han, til aldri nekrande kommer vi smikrande i åren som ditt vita. Og jeg heldte vi skalka kjøle for de hevesjuk og goder vittne. Heldte ikke sagt vi ære fra mennesken, kvarst fra tikkon eller fra øren. Det var vi som apostlar kryssar velkommen til kraft ære. Så sier han, nøy. Vi var milder mitteltikkere, og en som over og i fløvar badsøyne ved brøst. Så vær til okkon av hjertens kærløyga til tikkara glede djeva tikkon, ikke bare evangelium gods, men okkar egna loivi tog til der varner okkon kærer. Ja. Så her kommer atterett ja. Tilgången til mammena, som såleis. Ta i hånd en mamma, og i årsens sanna tøytning. Ja. Det är akkurat ja. Och det är ju inte starkare band att göra än mellan mamma och barn. Så hon har ju båret och i sin egna likhamme.
Och hon är ver fullkomliga på alla matar. Hon ver testa är som barn och i morliv här bo ja. Hon är utvia jagna så lika om här hon utvia alla föje och allt det som barn ska ha. Hon är känt hjärtaslåstren, hon är känt sparske. Ta sparskar i morliv. Ja, allt det här kunde vi män slett inte sitta in i. Och tog blev det naturliga sig en månad i mitten en mamma och pappa. Tog att vi kunde inte se dock in i de starka banden som är i mitten. Man kan vara vid till att uppleva det. Ja. Och jag har ofta har vi upplevt det. Yngst med att vara mamma alltså. Det skammas sig vi att säga. Men så har vi upplevt det att tajta ständer och människor är som kanske ångat till att ofta en gåva mamma alltså. Att jag kunde mest säga att det inte med vår kärlökan, ons och med vår och i slöva bötsen och bröst. Ja. Det är avmätande som det är störst. Det är inte naturligt. Nej. Det är godomligt. Det är här att från naturen är det. Naturen är och ösen ja. Men vi kunde häva det, akkurat som Paulus säger här och i Filipperbrevet 8, där han säger att, och är det vers 6, och är det fullvågsro i att han som börjar i gott versk och tyckon ska lösa den fullföra till det är Jesus Kristus. Jag kan också med det. Gå så fortsätter detta och i munnen löjve. Ta och i Herren gammal en mamma som alla tojerna visste vad det skulle vara. Och i munnen löjve. Jo, så fortsätter han inte vid öron. Det han säger det är ju rätt för mig att också så om det kunde. Så säger han ett uttryck. Då är här till kunde hjärtan. Ja. Är här till kunde hjärtan. Och så många människor gör när är här alltså i färgen sådant. Och kanske också utomland och allt annat. Har mest detta är här till hjärtan. Det blir för det. Alltså uttrycken här som kommer inte och i falsna bara för jag säger akkurat. Men pura bort fram äkta och godskiven. Då han säger det är ju rätt för mig också som det kunde att jag inte kunde göra Bäge och i lunchen alltså han säger som fängt han tog inte alltså sett själv och tog ett latog synte sig självan. Och ta i varje stafest evangeliet. Det tar ju past ved med den och god är vittne mot hur som är lunchstett det kom vi. Och så kommer det hjärsta där Krist Jesus är. Att det är ett otroligt störst intryck av få en människa. Att han lunchstett med vi hjärsta där Krist Jesus. Hade så akkurat här att nu du snackar om mamma och vi snackar om det naturliga och alluga som är nämnt att det är godomligt. Tui att här häver god lagt sitt egna hjärta som sitt avtryck i alla människor. I alla människor till Guds avtryck i människan kärleksna och akkurat det här han säger läser till god vet mycket som är lunch efter det kan alla vi hjärta läge Krist Jesus. Och vi ska minnas till det att från skapanden va så ständer att så skapte Gud människorna och i bildade synen som man och kvinna skapte han dig. Att du först en sån antar du kanst inte människan kan inte ensamt uttrycka Gud. Kvinnan kan inte ensamt uttrycka Gud, men samman så vi Guds uttryck här i hjörnet, ja. Og dette uttrycket, dette her så det som så fer videre, utan evige andalige kærleggene, det som goda. Og tog det ikke så løye faktisk, hvis vi fer i Galaterbrevet, ja. Tog Galaterbrevet tar seg eisende om mamma. Ja, ikke i Galaterbrevet så gjør vi til at i 4. kapitlet, og her stender at skriva jo at Abraham 8 2 syner, ein vid trælkvinne og ein vid hinne fralsekvinne. Og her fer han av visa monen og lovene og nøyene. Og
Og så sier han at sånne trellkvinner født etter holden, sånne hinna frelsekvinner etter lyften. Hette jo myndelige merking, til hese kvinner skjottmalene bøyer, annar skjottmalene av sina i fjallet, som fører bøten til trelldom, til Hagar. Tøy, sier han, Hagar sina i fjall og i Arabia, og sverar til Jerusalem og nu tøy til i trelldom vid bøtensøgnen. Men så sier han, men Jerusalem og omanfor til frukt, og til mor okkara. og tar vi nu også ofta tåse om at God feir okkara, han papi okkara, ja, men hver så mamma okkara? Og mamma okkara, til nøyen. Så Jerusalem faktisk uimynden av Guds nøye. Hetta nudja Jerusalem. Så det som man sier her, da. Og det jo fantastisk, en av mamma som eider nøyene, som nøyene, og som alt øvet av tog som det som hinkvinna stod for, altså Hagar stod for, vi tralldom og nu vet vi jo til at det var uskmels etterkommer som arabarne som faktisk kommer fra tog sånn, men allikevel bruker han myndene her og på jødene, på Jerusalem som nu da mener han vi tar jøder som har helt fast ved jødadommen, at det ofralsere, det kjenner ikke frelse, tror det her skal være mamma, ja. Og min mamma, den verlige mamma, til nøyene. Og her ligger så størst løntamal ut i at det kanskje det viktigste vi opplever og oppdeger og gjør livet, ja. Tog faktisk, nå har som bønneisene, Guds bønnersvær, det koppel opp av nøyene. Og tog kunne vi, ta vi drøyne at bia god om akkurst, og så fære iver av lov å forbedre oss, eller vi skulle hette, vi skulle hitt, eller vi bia under en presse av øtta og alt det. Jeg kjente fra meg selv. Jeg har kjent en stångt av himmel, da. Men ta råkne vi hånden, som en veldig elskende pappa, og så råkner vi en mamma som eider nøyen. Altså, ja. Jeg vil yngst at alle mennesker kunne oppleve det, ikke bare av å ha kjent en dråpe av sikning, et under et bønnersvære, men hent her evige streimen av sikning, som vi alle tøyene livet i. Det det som God hever atlokken. Og det hansara kærleidje som streimer jøkt nokken. Og det så fettlet. Hva du hva han sier i samband med han jo Guds vener okken opp. Ja. At det nok det godt. Altså mamman vener okken. Ja, og verandlige kjenter. Ja. De var samlige rett og vist. Og godlige høyne som det var med han vidt vanta. Ja. Så det otroligt att det tidsbrev kapitel 2, ja. Ja. Och alltså det här och för att Korintbrev 23 kommer jag också tankar om det ta sig, ja. Han tar sig om en kon som bunden till en man. Hon bunden till mannen så långt som över henne livet, säger han. Ur ombraunen. Nej, och för Korintbrev 23. Okej, ja. Och så säger han, men med över henne dejer, så henne frukt att giftas vid kvargen hon vill. Och så kommer det uttrycket, bäst av just till Herren. Att ha hört det och när jag var bara att vara bäst av just till Herren. Alltså, inte bara om tjonal men också om allt som vi gör då. Att göra att i namn i Herrens Jesus tacka till gode färg vi har. Ja. Att det är också ett uttryck som från skrivet, men du har ett öjla kjoltan i det. Ja. Alltså att göra att allt tackande, allt i Herren tackande gode vi honom och gott att och detta ganska kvar och i akkurat att det stämter han. Så annars det nok så kjøtt som nettopp at Rombrau tjej omtaler akkurat det samme eisene. Ja, det gjør det, ja. Men bruker du en andal i en sammenheng?
Jag kan jag kan läsa till mig till. Ja. Du leiter etter hinnom. Ja. Han sier her, Rombrand og Skjei fra vers 1, «Etla vite at det ikke prøver, taler jo til slug som kjenner lovene, at loven ræver iver menneskene så lenge som ta liver.» Ja. Og så sier han, «Hin gifta kvinnan jo vid lovene bonden til mannsøyn, så lenge som han liver. Men dør med avren hun løst fra lovene vi vidjande mannen. Hon skal tøyre kalla hårkvinna hon medan med avren liver gjever øremannet seg, men dør med avren hun fri fra lovene. Så hon vil ikke hårkvinna hon gjever øremannet seg. Og så det han, nu heter det andre i parsten av det. Ja. Nu venter han myndene vi, tog at nu det ikke med avren som dør. Altså, loven som så løsne. Men så løs brøver munner sier han, dør jo eisne tid fra lovene. Vi liker med Kristus her. Fyre at de skal høyre en noen øren til. Nettopp. Og til å si at vi kvinnan her, og hvis vi svitja lovene, ja, men så vi hårkvinner, eller og vi kallar hårkvinner, men vi at vi til lovene ikke deg, men vi det, ja. De kommet inn og hever, de Jesus er kommet inn, han ble okkara, og har løst okkon. Vi hjelper av deg gjennom. Fra hese lovene. For vi kunne gjøre okkon til en annan, og til Kristus. Ja, han kommer til at det skjema som du tar seg om nå og i Kolossbrand tror jeg, 15. Frir Kristus rai og gjørsten tikkara. Han som til døysene var kattla vi og i øyn og likam. Og være takksom. Lät i år Kristus bygg var rygtlig av mytteltikkara. Så tid og i øtlån vuste om meg. Lære og amena kvart anna vi salmon, lovsankon og antallig om vysen og sinnkjenslig og gjørstikkara for gode. Alt som det gjør og gjør i etla verset, gjør det alt i navn i Herra, Jesus her. Takkande gode feir vi honom. Altså det bare så vekkors. Ja. Du har haft det som god ser. Ja. Och det är det som är också om nu. Det som god ser, alltså. Hur störst arvelse, hur snack arvelse är det inte en som vet man kan sådja vi här såna igen. Jag vet inte så på akkurat systen och Ja. och kanske häfta och vi att det som inte kommer och vi alltså. Det gamla livet kommer och inte vi. Kanske inte en öron eller så själv. Det är färdigt, ja. Ja, som man säger, här efter känner sig omgång att hållt någon. Det här det najen som vänner och kan upp och i hoxarna. Ja. Och det har jag mest till och jag de vet lov att det najen är till värska har vi inga troplagar. Nej. Jag har inga troplagar av mig själv. Helt inte av öron. Så tror jag att och ett land är lika och i halten någon. Och allt som trycker Jesus ans i andan. Och det är lov vid liv, ja. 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 Det blev så fantastiskt att man så alltså mamma men in i najna. Ja. Det är något som är halt en standard. Det minns det. Det är nog snack är sjuan ju det jag upp för mig att kapitel 1 säger att vi årtak någon. Är det en mamma säger vi sonen så säger, ja. Men han är hemma. Och nu är det näka frali och Jesus sentens att jag kanske vi för att lucka hitcha sin rätt och det är alltså vi har så vi chef när gera. Och man har tonat det kolno alltså en mamma och kvar finner det henne. Och I hade det är så mycket verkost akkurat det Louisen som det heter årlemvel kongs. Det är mor hans säger ta en namn till Anna. Så är det att mamma. Ja. Som sitter vid son och så här. Och hon säger det så heter det i öron versen. Kväll ska det säga vitt son och vin. Så räknar firmar som hon stäcker av och hickar på han. Ja, kvärt. Son och lustmåns. Ja, kvärt. Son och lyfta mån. Alltså jag syns sonen är näka helt särskilt för henne. Och så säger hon, ger vi inte kvinnor krafthöjna. Det kommer väldigt störst till mig.
Och i natt, det svävar så väl natt, det är vi. Hej akkur som vakte med och färre ikke løyer og vi får komme kankon. Ikke sømer kankon, det må vel, ikke sømer kankon at drekka vøyn, og helter høvdingen at drekka sterskandrikk. Så i tatt å drekka kommer til å gløyma hva at lov og bodja rett aldra arminga. Djevan og sterskandrikk som rundt engineer, og han og vøyn som gang vi sorg i salen. Lät han dräcka så han glömmer armagsöjna och minnes inte möjsöjna långt. Lät upp munnen för genom valläsa för att få ödlon hjälparläsa rätt. Lät upp munnen döm rättvist och hjälp inom arma och fattiga för rätt. Det är det som hon säger via. Ja. Arren hon säger till han som ligger ner i hjärsta om att han ska få sig en donadiakon. Och till akkurat firmer som att hon teker det till donadiakono. Vi teker hon till in att han har allt det här som det är sagt. Det tror jag att ta han ger ett mors ravon han visar själva. Han är före fyra att döma om till en donadiakona. Toi sier hon, donaliga kona, hvor finner du henne? Menga mer enn perler hon verd. Hjärsta mannsennere løytra henne, og vinninger trøyter ikke. Hon gjør noe godt, og ikke helt alle av det er søgner. Hon ser til å få åtl og løgn, og henter henne arbeid hovalige. Hon som skip kjappmannsins, lenga løy fer hon etter breiesøgn. Hon fer opp for løysing og gjever husfaldsøyn og mat og gjentomsøyn og setning for dagen. Hon hever i hoa å få nekka av gjør og fære henne. Hon plantar vunkar for det og hon hever vunnet vid håndtonsøyn. Kraft binder hon ser om belte, som om lendene, som belte om lendene, og gjer armarsøyner sterskar. Hon gjer at hushalt hennara gonger vel, lampa hennara slaknar ikkje om nottena. Hon rattar ut hendrena etter rotsjonon, fingrar hennara til konstantena. Hon rattar innom neistata håndena, rattar ut armarna mot hinnom fataka. Hon ikkje rad om hushut, om så kævi og alt hos hennara glatt i skarlak. Teppet gjer hon ser font og Teppet ger hon sig font lögn och porspor klattningar hennara. Med hennara kjentre på i porsten ta han sitter samma vid någon ästo i landen. Lögnkörster ger hon och sätter tär av bälte. Sedler tär och bälte lät från till käppmannen. Klatt och styrke höjer gångkron vid smöjlinjen kommande tog emot. Hon letar upp munnen vid vårstamme og kærløys anmenning at tonke hennara. Hon hever eia vi hvordan ganger i hus i hennara, og lete brei etron ikkje. Siden hennara stod jeg fram og prøys henne lukkelige. Mævor hennara røyses og røysar henne. Menka donalige koner, kvinner og angen mot det her. Vänlöjtje svojkor och väkerlöjtje fafon. Men den kvinna som öktast herran skal vara röst. Lät henne få avvakst handa hennara och värsk hennara pröjsa henne i posten. Det hette jag upp för mig här. Att hatt är en mamma. Och jag var att han som skriver salmon. Och han kan åra rätt skriva att han nyer. Så att man slett gör det efter. Visst är han. Ja, visst är han, ja. Lever välkommen. Ja. Alltså att det är helt en stantande tajt och första nöjta. Och första för han gick upp för mig. Ta var den staden i Köpenhamn. Vi bor ju till Kristianstad. Vi skulle ut här till ett möte här som samkommande nu. Det han samkommande som var torskott. Men jag kostade där ute. Ta för att stä först och så ut här som det nu va. Ja. Och till bara chatta som kom här nekvatamna. Vi kom så in i ett möte och Herren har sagt att han är givet det här att tala om. Men inte för en läser. Nu så inte det att det är det som mamma säger vid sin son. Och
märkligt, det stämmer att Aron som säger det. Ja, det stämmer, ja. Och det är märkligt att man inte kan läsa och sitta det. Men jag upplevde det här att detta var nytt av nekvån för äldre som var här. Att det är sagt om mig. Så sagt om mannen att han löser henne. Och scenerna, eller bötterna och allt det där. Det minst det här är så fullkom som det kan vara. Och hitt myrska, det kommer först. Som inte ska släppa och lätsa det som nu är. Akkurat, ja. Jeg legger mest til det her, at hun sier, ikke sømmer kongen, Lemuel. Ja. Ikke sømmer kongen, at drekka vin, ei heldre høvdingen, at drekka sterska drikk. Og det vet vi jo, det er jo en gølla, hvis onkel kongelig ligger out of nokstes, eller et eller annet sort. Ja. Men det vil si at det er sutja seg kongeligene. Jeg synes at vi er kongelige, kongelig prestaskap, og heilutjøva. Åknarfolk. Ja. Det stender også nu i 50 Melsborgs heitjan alt, ja. Om loven om kong, hva er det ikke her? Ja. Her er det han skriver om hvordan konger vil sette, ja. Og hva han må ikke må. Han må ikke ha nekvar hestar og ikke sende følgeatter til Egyptalands og få seg nekvar hestar. Herren har jo sagt vi tikkum til må ikke fære til leinatt oppatt. Og i heldre må han ha nekvar koner til så vil hjertansra løyt fravad. Og man heldre ikke sanna seg nek silver og god. At her er så nekvar i levene, to var skal se vi i levene. Ja. Hvordan vet det? Hvis kærløsene skjer i hjertan til herren, så vil han lovner for vann på det, da vi da vet. Ja. Det er, han sier jo i Hebreerbrand at han hever skriva lovmunnar og båmunnar skal skriva hjertetar. Ja. I Hebreerbrand om bei 8 halvtid. Ja, men nu får vi nok så lengt av lov. Ja. Du er velkommen inn at trajen. Ja, du kan bare få meg inn og annet. Ja. Det går for langt, ja. Ja. Nei, jeg husker bare om at her vi er her kongelige. Ja. Til at vi agerer eller så som vi fætter oss selv, ja. Nettopp. Og fætter vi oss som en svinnadrong som sitter ut av svinnene, så har vi ikke høyere ambisjoner. Og tannsåneren, han sa støvende tjasser, og ville vel nøtte heimatter, ja. Ta hei han, hvis jeg selv så ilt vi har suttet til at han framveis var baten. Nettopp. Men det sier så ferien for at han så kom heim, så blev han behandlad av kongelige, kan man säga. och pappa ville slett ikke høre om det. Han lurte slett ikke etter honom, da han kom i ødelig forklaringen om at jeg skal nok være som en del av marriage, som en arbeidsmarriage. Ja. Men pappen, han gav ordre til fest. Nu er det fest til sånne som hver deier vår livande hjerter. Ja. Jeg står sånn der og leser for Petersbrau 2, Ja. Tre og en så nøyfalt på øtene etter en oppland av mjölk årsins, for at titta henne kunne växa till freds. Så satt som titta smaka att Herren är gåvor. Kommer till lansar en livande stad som visste vräkar av människan, men god till utvalder och dyrabärare. Och lät det till konskjal som livande stadnar byggt upp till antalet hus, till höjliga prästaskap, att bära fram antalet offer som vi Jesus i Kristi tocknas god till. Alltså, det är en öde månader. Ta det som Herren vill och ta det som vi halta det ska vara. Akkurat. Ja. Och det är akkurat samma kapitel här så säger det här att men tid är utvald att konglig prästaskap, heilig show, ognar folk, fyriat, alltså fyriat de skulle kungjera dikter, hansara som kallar dikon ur myskrenon inn i underfotla ljósut, tid som ikke var folk avur, men nu er
folk Guds, de som ikke hadde funnet miskunn, men nu hava finnet miskunn. Vet du hva at og i halte sitt til at her? At han måste ånga til sida. Tror jeg at halte bant mot oss der. Ja. Ja. At vi neka nu som det ikke var. Det gavtekker halte jeg ånga til. Så jeg elskar at gjøre seg til neka kjolt. Og det så øyelig mister. Tog halde jeg til så størst og vi vil slippe det jeg være fetrar, eller mammer, eller papar i løven og kjøren, og kunne komme til deg vi tog som Herren ber okkene, som du leser her. Ja, akkurat. At du det øvet av tog som du heldte selv. Du kongelig presteskap. Du hele kjøv, og du øknar folk. Du sett til å kunne gjøre dikter hans, som kallet det urmyrskronen inn i sitt åndfotler ljøs. Og jeg vet ikke om jeg har doa hos om at han vel, altså. Mine vekkene, men tråden har alltid vært at livande gjør hantan være løykene, altså. Og i løyven. Til Paulus sier i Filipperen, at til tråden og velmående at de ångånd skal være til skammer. Men at Kristus alltid så nå vi alle dirve skal være dørmetter vi lika med månen. Verda nu vi lov i alle vi deg. Tog jeg livet med Kristus. Og det sier akkurat her, at livet med Kristus, det livet. Hatt av livet som Peter her skriver om i våren kapitlet. Og i sånne fyrre brev, ja. Ja. Peter kjente vel til Jesus, da han selv levde i holden. Arne høll jeg kom. Akkurat, ja. Og jeg trykker han skriver det ut fra at han rundt og han hei ta. Så renkverker han hver, men han ville så gjerne. Ikke svike Jesus, ikke av noe han. Og færre fengkos vi honom og alt det der. Men det bare ikke til, altså. Nei, det bare ikke til for en andre kom på i. Andre kom, ja. Og Gjert, han sa noe lov, va? Ja, nettopp. Det lov som Jesus har kommet og vinner bei honom og okkene. Nettopp, og til ut fra tøya videre kongelig, ja. Ja, det bare fra tøy. Ja. Det bare fra tøy. Ja. Jeg råkner vi at akkurat tøy er ferdig nå. Ja, det lov nok så vel. Jeg hadde det her. Det heter Nekka Leggjatrad? Nei, jeg hadde ikke. Nei, men kan du be en bønn, sa vi, Jakob? Jeg gav ferdig, vi takket her for at vi kunne si det i det. Vi ber de innerlig om at du sikner disse tanker her. Som du giver Jakob fra året trøynen, og det som vi da lyser opp. At jeg skal tale til deg som suttja og høyre. Og gjøre sitt versk og gjørst om tørre. Herre beger ikke at høymon som innast inne vita at det en frelstur. Frelst kvinna, en frelste med over. Men jeg kjenner det som om jeg kom så lengt bort fra at livet av Kristus. Herre, du kan sannføre om at det ikke brøyt. Lykke mye hva det har hendt til livet nå. Og vi kunne alltid komme til tøyen. Og være ikke til her så det som vi der. Og råkner vi til her i ødlom. Signalsene til Herre som kjenner og i sine hjerter. At det ångat er kommet til tøyen og tro at det. Og gjør ta mot den nøye som vi da tar oss om. Det er nøye som åpenbærer ødlom menneskene til frels. Og slipper dere ikke her, ta jo dere frelst. Men Herre, som vener dere opp til at jeg nok da godløs, og verentlig er gynter, livet samlig og rettvist, og godlig i høyene som det er. Vi har vidt vant at jeg har underfått åpenbæring, at du skal komme og kalle dere åtthøymet ordene være kjatt her. Herre, takk for det, og signa hese mennesker som her daglig arbeider, og hese sendestø, da ber vi det innerlig om, og takk for Jesu løt, i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal komne enda, og vi får takke for jokken, og vi dere, Anja Hansen, som tek seg av at ta opp og redigere, og Ronny Petersson,
som teksar av det ljøtekniska, Paul Fære, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parstar av Gjerstamal som hava vere, der jeg suttja av YouTube-kanalen som heter Iktus Sjånvarsp. Og hesen parstar for eisne kom her, og han kommer eisne være senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.